I natt förlorade Argentina finalen av Copa America mot Chile. Det blev en tung förlust där bland annat Lionel Messi missade en straff. Och Nu står det klart att superstjärnan Messi, som är en av de största fotbollsspelarna genom tiderna, slutar i landslaget. Till en sydamerikansk tv-kanal säger Messi att han känner smärta över att han aldrig blev mästare med Argentina men att landslagskarriären nu är över och det är hans beslut. 29-åringen har blivit utsedd till världens bästa fotbollsspelare vid fem tillfällen. Men efter den tredje raka finalförlusten i landslaget så räcker det nu för Messi. Och efter straffmissen i natt föll han i tårar.